Jag heter Ellen Almer och jag är 12 år. Och jag heter Linn Skoglund och jag är också 12 år. Vi är väl bästa vänner. Vi tränar varje dag, hela tiden ungefär. Direkt efter skolan så åker vi till träningarna. Jag tror vårt mål är att vinna VM tillsammans i par. Om man vinner VM, då vet man att då är man liksom bäst över hela världen. Vi drömmer om att bli proffsdansare och vi vill ju kämpa allting 100%. Alltså. Ja. Miljarder procent. Alltså vi backar aldrig upp. Ingen tvekan. Nej. Hej på er. Välkomna till Talang Sverige. Vad heter ni? Ellen och... Jag heter Linn. Vad är det ni ska dansa för något? Discodans. Hur länge har ni hållit på med det här? Sen vi var 3 år. Oj, oj, oj. Varsågoda, när ni vill. Tack. Ja! Discodansen har utvecklats sedan 70-talet när jag stod och twistade eller vad det var man gjorde. Wow. Är det så här det går till på dansgolvet nu för tiden, då vågar man ju knappt gå i närheten. Nej. Ni har så mycket talang i era små kroppar. Så ni kan göra vad som helst med dans i framtiden. Det är bara största och första steget för er ut i dansvärlden. Jag tror på er stenhårt. Jag är, och det kanske ni förstod av det jag sa tidigare, mycket imponerad. Nu kan vi rösta. Ja. Ja. Jag säger ett stort och hejdundrande ja till er. Och lycka till i framtiden. Tack. Jag säger ja! Det är ett självklart ja från mig med. Tack. Ni kommer gå långt. Ni har ett rungande ja från mig också. Tack så mycket.